Och Det är fredag och det är alltså dags för fredagsmys som alltid på fredagarna. Den här veckan har varit mer dramatisk än förra veckan som var mer dramatisk än veckan före den veckan. Det här går igen och situationen blir allt mer dramatisk för varje vecka som går. Den svenska befolkningen börjar upptäcka att den är ganska så grundligt lurad i sin tillvaro. Och att inte så mycket är egentligen vad det har sett ut som. Det här går långt tillbaka, det sträcker sig över flera hundra år och det är ända bak till till exempel Polhems och Berzelius och alla andra de här människorna, Lin Linné och så vidare. Det är deras, den tiden där här tar sin, ja, så att säga, accelererande betydelse med vilseledningen. Det fanns en del människor som försökte tänka till i Sverige på den tiden. Och eh, på det så att säga mer filosofiska planet. En av dem var en herre som hette Emanuel Swedenborg och en bok som han skrev om himlen och helvetet. Den innehåller en del filosofiska poänger som många idag skulle faktiskt ha nytta av att känna till. Inledningsvis så säger vi det så här. När det gäller vad som har hänt den här veckan så kan vi konstatera att man säger att Tyskland och USA har avlyssnat Gud och hela världen, 120 länder eller sådär, under 1900-talet, de senaste åtminstone 50 åren, genom någonting som heter kryptograf AG. Kryptograf AG är i grunden ett svenskt bolag som har byggts upp av en herre som heter Hagelin, Boris Hagelin. Och eh, det här är naturligtvis en kuliss till delar naturligtvis. Är det, så? det är de gamla vanliga som ligger bakom. Det var så att det här, själva upptakten för det här när det här skulle ta fart. Det skedde genom att eh, kryptograf AG fick en order på 5000 kryptografmaskiner. Här han, handlar han alltså om eller signalmeddelanden. Hemligheter alltså, hemligheter som ska döljas för andra. Då då. Det här med kryptologi är alltså en gammal grej och eh, den går tillbaka till den här tiden vi började med att prata om. Alltså på 1700-talet. Och eh, hur som helst, det här kryptografen AG fick alltså en order från Frankrike på 5000 sådana här krypteringsmaskiner. Och eh, de här maskinerna skulle då levereras av företaget eller Ericsson givetvis och tillverkas i deras fabrik i Colombia. Och otydligt nog så ja, blev det då krig och inte alls planerat naturligtvis av eh, krafterna bakom allting. Och alla handel inte levereras. Men fabriken lades ju inte direkt ner för det utan den fanns ju kvar där som sagt. Om och, och man sen behövde sälja sådana här, ja, kryptografmaskiner så, ja, det fanns det ju en fabrik som ändå kunde göra dem. Om man nu skulle sälja dem där på sidan eller inte. Och det gjorde man naturligtvis. De här var försedda med bakdörrar såklart och gick avlyssna och det här spred sig som ett gift sen. Det här är samma metod som man har använt hela tiden. Det gäller att korrumpera signalutrustningen. Sovjetunionen hade väldigt korrumperad signalutrustning och man bytte en gång hela signalsystemet. 1947 av någon anledning och det kan ju ha varit någonting med det här att göra. Och Till saken hör alltså att Hagelin föddes i Ryssland och så vidare och hade inte ringa kontakter där. Så det var alltså inte bara ASEA och det var inte bara Eriksson som höll på i Sovjetunionen. Naturligtvis inte. Och om någon undrar varför Eriksson var så väldigt intresserad av att plocka hem signalutrustning med Estonia, alltså gammal sovjetisk utrustning, så kan ni ju fundera på om det möjligen kan ha varit så att det var en Korrumperade, utrustning, eller korrumperade utrustningar man plockade hem för det hade ju sett lite illa ut om man hela tiden hade vetat om vad så att säga, Sovjetsidan gjorde. Och på den vägen har det varit. Och eh, hur som helst, det blev lager på lager på lager naturligtvis. När banker använder de här så måste naturligtvis alla banker ha samma krypteringssystem annars är det inte mycket bevänt med det. Och eh, ja, det här har ju liksom så att säga bara växt på. Det har vart så dubbelt som det någonsin blir om man tar sådana här riktiga tillfällen då det här har det så här spelat en uppenbart avgörande betydelse som i Falklandskriget folklands, till exempel. Så var det första man gjorde att man tog det här äh, Nya Georgia då. Hette det så? Ja, det heter New York, Och äh, Ja, Nya Georgien då. Alltså en ö utanför, ligger långt utanför. där Det är alltså naturligtvis en radarstation som ligger där. Det är en signalstation då för olika ja, signaler då, som man ska förmedla eller begränsa eller vad man nu ska göra. det det här. Så, det, ja, så att säga, det är Telekrig säger man i militära sammanhang. Det har hållit på otroligt länge och är en dimension som inte särskilt många tänker på i allmänhet. Men det är otroligt viktigt och avgörande. Alltså vet man vad motståndaren gör, ja, då kan man ju förekomma den också. Så enkelt är det. Hur som helst, kryptograf har rullats upp och det har blivit en skandal av det här. Men då ska man veta en sak, att det här är bara ett inspel. Det vi ser nu framför näsan, det man försöker göra till en skandal som aldrig tidigare inträffat och inte senare heller. Då ska man ha glasklart för sig att det går liksom inte att tala om för människor att allting de har vetat, precis allting har varit helt fel. Utan det här måste bli en så att säga, stegvis anpassning. Och i den meningen så är kryptograf någonting som spelar en roll. Det här gäller att få allmänheten att förstå att de har varit i princip nästan helt grundlurade innan man tar bort den sista delen också som naturligtvis är själva telekominfrastrukturen som den här så att säga, kryptologin befinner sig inom och de verktyg som används inom det då. Det finns en bok av Wilhelm Agrell. Wilhelm Agrell ingen geni som ni vet. Har vi påtalat det en massa gånger. Så man har tvingats skriva en då, Om det var 2016 då så här. Vem kan man lita på? Jag nämnde det förut. Och eh, det är så att det här är alltså ruttet bortom alla människors föreställningar. Det har offrats otroligt mycket människor bara för att kunna bevara den här typen av hemligheter. Det är många, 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 många fler än vad de flesta kan föreställa sig. Det är barskt helt enkelt och allvarligt. Det är inte någon lekstuga på det sättet. Man eh, ja, skyr inga medel för att bevara de här hemligheterna på så sätt. Och eh, vi kan väl säga så här att nu börjar Kina alltså tala om öppet att man inte har att etableringen av 5G i Kina för Nokia och Ericsson. Nokia kan vi bortse ifrån, det är hela tiden ett i den här sammanhangen. För Ericsson alltså. Och eh, det sägs alltså rakt ut i svensk media så sent som igår då, då man är tvungen att säga då att det, alla kan lyssna på alla. Det vill säga det innebär att Ericsson lyssnar på USA. Det är vad alla lyssnar på alla betyder. Och eh, det i sin tur Ja, det är ju ingenting som motsägs av vad Donald Trump till exempel säger. När Mike Pence säger att vi ska inte köpa Nokia eller nu vi ska inte köpa Ericsson för att konkurrera med Huawei. Så är det helt sant. Det är inte därför man ska i sådana fall köpa Ericsson. Utan det ska man göra för att tänka på USAs välbefinnande. Så att säga, för att man inte ska bli spionerad på av främmande makt. För det är också så att om man har någon annan som så att säga, sitter på informationsflödeskontrollen så är det ju också så att man blir lätt ett offer för utpressning om någonting inte passar. Och det har ju hela tiden varit syftet med den här underrättelsetjänstverksamheten. Det går ut på att skaffa hållhakar, eller som vi brukar uttrycka det, hållhaksbusiness. Det är ju vad det här handlar om hela tiden. Och sen gäller det alltså att utifrån de hållhaksbusinesserna förhandla till sig olika fördelar. Att till exempel inte Investor och familjen Wallenberg fälldes i samband med Washingtonförhandlingen och hamnade i Nürnbergrättegångarna. Det berodde alltså på att man hade en enorm massa information gällande de amerikanska och de allierade etablissemangen. Därför fanns det ingen möjlighet att göra någonting åt det. Och eh, naturligtvis om man då så att säga kontrollerar kryptologin också, ytterligare ett lager i det här, ja då blir det ju inte lättare att komma åt de här individerna. Det här har hållit på i, i världiga tider och eh, nu är vi på väg in på så att säga, upploppet där det kommer att konstateras att telekominfrastruktur är inte så oviktigt. Det har vi redan så att säga, börjat kunna se i Svenska Dagbladet igår till exempel. Och eh, ja, experter som någon som heter von Braun, kanske inte det mest lämpliga namnet att skicka fram i de här sammanhangen, men man tar vad man har som Kajsa Warg sa. Så det fick väl bli som det blev antar jag. När det gäller så att säga, situationen i övrigt så blir det inte just så mycket mer i övrigt eftersom informationshantering är 80 av det moderna kriget. Och eh, vi kommer att få se en otrolig dramatik i de här frågorna och kring det här i vad som nu kommer. Det är inte mycket att diskutera om. Och eh, Kina vet om det här. Det här är naturligtvis ett förlopp som koordineras mellan Kina och USA. När USA säger att de har bevis för att Kina har, eller att Huawei har spionerat i USA så kan man nog ta dem på orden. Det har de alldeles säkert. Och Huawei har nog spionerat i USA och det har de gjort med flit med så att säga Donald Trumps goda minne för att ta fram bevisning. Och när den bevisningen tas fram så kommer man kunna konstatera att det finns fler som också har så att säga spionerat i USA. Och det har inte delgetts några underrättelsetjänster kanske i den omfattning som det borde i så fall. Eller? Och det är ju så att det finns en massa sådana här regler och bestämmelser i USA. Sådana här FISK och fisa fajs, då. Som avgör vem som ska kunna avlyssnas och inte. Och är det främmande max som avlyssnar så behövs ju inte de. För de faller ju inte under amerikansk lagstiftning. Och så kan man ju inte ha det i USA. Förstår alla då. Och eh, framförallt amerikanerna tycker det. I Sverige tänker vi på att om inte vi säljer vapen så gör någon annan det. Det är ju resonemanget. Och ja, i övrigt är det ju som vi har sagt. Vad det här ska luta till eller leda till och rulla till. Det blir ett eh, sönderfall av Israel. Det blir ett sammanbrott av EU och det blir ett sönderfall av NATO. Det har vi sagt i hundra miljoner år snart. Och och som vanligt, Anders Lindberg och gänget, de skriver sådana saker nu som är väldigt märkliga alltså, För det där kan de inte rimligtvis förvänta sig att folk ska annat än skratta åt. Det är många som gör saker som är väldigt, väldigt udda just nu. Och ja, jag vet inte om man ska säga riktigt. För det känns inte rimligt att folk ens, de människor som gör de här sakerna ens tror på själva att det här ska liksom få någon positiv opinionsbildningseffekt i den riktning som så att säga, det ska föreställa att vara. Det tror jag inte på helt enkelt. Men men, det lär vi bli varse om de är så korkade eller vad det är som ligger bakom. Och det spelar egentligen ingen roll därför att utvecklingen är den den är och det blir vad det ska bli. Och det grundar sig som vanligt då på ekonomi och det här med skuldmättnad, det har vi publicerat en animerad film om nu. Eller i alla fall en del av skuldmättnaden. Vi får ta det i delar som man brukar säga. Det är precis som i det som är det här med underrättelsetjänstverksamheten och informationshanteringen. Man får ta det i delar för annars blir det för mycket folk för folk att ta in alltså. Och man får ta det i bitar och det märks ganska tydligt i omvärlden och här i Sverige då att folk börjar tycker det här är väldigt obehagligt med utvecklingen. Och naturligtvis finns det ju massa pigga, alerta typer som tycker massa saker helt plötsligt. Som inte har sagt ett ord om det här. På eller ja, någonsin ens. Som alltså nu helt plötsligt påstår att det här, vi tagit, det här har vi vetat om länge och så vidare. Och det är lite så här gulligt, typiskt svenskt egentligen. <laughs> ja, <laughs> vad ska man säga? Det är, det är faktiskt jättesvenskt det där. jag har ja, de vetat allihopa liksom. Ja. Mm. Och de har, bara en, de har haft annat att göra bara. Ja, och det gäller nu som vanligt då att vi tar och eh, talar med våra nära och kära omgivningen och eh, försöker få dem lite mer på båten här nu. För nu kommer det omvälvningar, de kommer ha mer dramatisk art och det kommer bli väldigt mycket kognitiv dissonans. Om man inte har någonting så att säga, lite styrfart i rätt riktning i alla fall. Det är bra att ha det nu. Det kan vi lugnt säga och så får vi till ska alla en riktigt trevlig helg. Och Ja, vi, kör, vi ska köra något kortklipp med dålig kvalitet också för det som ska vi köra i helgen med bil, biltelefon. Ja okej, okay. god helg, dela det här, hej!